Sen 97 som Titanic kom så har jag faktiskt haft en mardröm om att jag blir fast under ett galler som jag inte tar mig igenom. Och det är liksom vad dagens tävling handlar om. Ligg kvar under gallret. När tävlingen började så var det svårt att hitta tekniken. Man låg ganska långt ifrån vattnet och när vågorna kom så slogs man upp. Och det var svårt att liksom parera allting och veta när man skulle andas och inte. Så att, då kändes det så här, hur fan ska det här gå till? När vågorna började sätta igång, då blev det bara jobbigare och jobbigare. Då var det egentligen bara att hålla ut. Bonnie, tyvärr. Du kan simma ut i flotten. Det var riktigt hemskt. Men jag gjorde ju misstaget att jag inte höll för näsan. Jag tror att jag fick något kallsup efter varandra och sen så var jag typ chock. Han har legat här i 45 minuter. Det här är otroligt starkt alltså. När tidvattnet börjar dra in och man ligger där och du får färre och färre tillfällen att ta ett andetag, då bara fokuserar jag på min andning, för att annars så kommer det här inte sluta så bra. Tyvärr, Anna. Du är ute. Mycket bra kämpat, Claes. Du sa att jag hade klaustrofobi och grejer. Det är så bäst! Kom, Claes! Kom, Fina! Är det okej, Claes? Är det okej, Claes? Vill du ha hjälp? Kan vi få läkare hit, tack? Håll upp huvudet! Min taktik var att hålla andan ganska mycket. Så att jag tog inte varje chans jag fick till att hämta luft, utan jag tog ett andetag, så höll jag det kanske någon minut, släppte ut och sen tog jag ett nytt andetag. Vilket gjorde att blandningen av syre och koldioxid var helt fel i min skalle, så jag höll på att svimma. Jag var bara inte kapabel till att fortsätta. Ja, vi fortsätter tävlingen. Vi har Emilio, Linn, Fia, Tobias och Sofie kvar. Efter ett tag så känner jag ju att kroppen har blivit rejält nedkyld, så att jag ligger under vattnet och fryser och skakar, och jag försökte bara fokusera totalt på andningen. Det kommer bara mer och mer vatten. Jag försöker få luft men får ingen luft. Jag bara tar mina händer och är beredd på att pusha ut mig när som helst. Fia, otroligt starkt, Fia. Shit, vilken kämpe. Hur mår du, Fia? Bra. Bra. Alltså, jävla grej. Bra, Emilio. Starkt jobbat, Emilio. Emilio, mår du bra? Ja, det ser så ut. Linn, väldigt starkt jobbat. Nu har vi bara Tobias och Sofie kvar. Jag tänkte mycket på vågorna, hur de kom liksom, när jag skulle försöka hålla andan för att inte få någon sån här kallsup. Jag tänker inte på de andra bara runt omkring. Jag hade ingen koll alls på vilka som var kvar i tävlingen, utan jag var helt inne i mig själv och bara tänkte att jag kan lite till. Sofie, du kan släppa! Du har vunnit! Fantastiskt jobbat, Sofie!
Och när Anders ropar, Sofie du kan komma upp, då fattar jag ju inte knappt att jag har vunnit. För att jag hade ingen som helst koll på var de andra var. Jag visste ingenting. Så att när han ropade och jag insåg att jag faktiskt har vunnit, då var det ju helt fantastiskt. Alltså det kändes så jävla bra.